Vi har haft en tuff utmaning i jurygruppen och utvärdera förslagens tolkning av de fem T:na. Talang, teknologi, tolerans, tid, men inte tillrättalagt. Vi har fått in fantastiska förslag i de vinnande bidragen. De visar både på hållbart byggande, både ur socialt och teknisk synvinkel. De visar smarta tekniska lösningar med solpaneler på taket och vindsnurror. De innehåller allt från bokaler, garkaler, bostadsrätter och hyresrätter. Vår vision är att Oceanhamnen ska bli en levande stadsmiljö med butiker och restauranger i bottenvåningarna och attraktiva mötesplatser vid vattnet som lockar både boende och besökare. Bebyggelsen ska präglas av variation, både till form och innehåll, med en småskalig stenstadskaraktär, fina detaljer och lekfullhet i taklandskapet. Vi vill bygga en ny central stadsdel byggd på öar, en urban arkipelag, som har kvar den gamla hamnkaraktären. Vårt tävlingsförslag bygger på temat aktivitet, där vi bygger mycket på samvaro och gemensam aktivitet. Vi kommer bland annat på taket av byggnaden ha en paddelhall. Vi kommer i majoriteten av våra lägenheter ha upplåtelse från hyresrätt och vi ser verkligen fram emot att bli en av de första aktörerna som sätter spaden i marken. Vi har valt att kalla vårt projekt för Mosaika möjligheter och det är så vi uppfattar Hotplus. Med närhet till stan, kommunikationer, arbetsplatser, campus, vattnet och med de kaféer och butiker vi ser framför oss ska växa fram inom området. Vårt projekt innehåller flera olika byggnader och det är syftet att skapa en arkitektonisk mångfald och kunna erbjuda våra kunder ett flertal olika planlösningar. Och på detta sätt möjliggör för kunden, det boende, att skapa och sätta sin egen prägel på sitt boende. Läget och platsen vid havet har fångat oss på Sundprojekt. Här vill vi erbjuda Helsingborg ett helt nytt sätt att bo och verka. Helst vill vi bygga med närproducerade byggmaterial som åldras med värdighet och möjliggör olika användningar av lokalerna. Vi vill bygga för alla, för olika personligheter, familjestorlekar, åldrar och plånböcker. Det finns bokaler där man både bor och jobbar. Tröskeln sänks om man vill starta eget och det blir många små verksamheter i området. Vi på Liljevall Arkitekter känner en enorm glädje och stolthet över att få fortsätta utveckla vårt kvarter i Oceanhamnen tillsammans med entreprenören Tage och Söner och Helsingborgs kommun. Och det är genom att skapa en stadsdel som är tydligt integrerad i befintliga Helsingborg men samtidigt bär en stark egen karaktär som vi tror att vi kan åstadkomma stolthet även hos helsingborgarna. Detta gör vi genom att presentera olika lägenhetsstorlekar och bostadstyper som erbjuder möjligheter till den boende. Det är bara genom den här blandningen som vi kan säkerställa att kvarteret över tid kommer motsvara de högt ställda förväntningarna. För att kvarterets struktur kommer då automatiskt generera en långsiktigt hållbar social miljö. Vårt förslag kännetecknas av attraktivitet, nytänkande och mångfald. Vi vill skapa förutsättningar för ett blandboende och för att folk ska mötas. Talang, teknologi, tolerans, tid och inte tillrättalagt i vår version innebär stadsliv på olika nivåer. Det innebär att vi skapar en variation i byggnaders uttryck och karaktär. Det innebär att vi kan skapa flexibla planlösningar. Detta tillsammans ger en attraktiv variation i boendet. Vi har laddat hus med massa idéer om hur livet kan se ut där och här kommer några drag. Till exempel tänkte vara mycket lokal som man kan låna och göra kul eller viktigt som man vill dela med sig av till andra. Vi tänkte också ha en massa hållbara småprojekt som till exempel stadsodling, vindkraftverk på taket och solceller. Och sen kan man väcka där det är okej att skapa konst. Och om per år så hoppas jag att VM i hotell hålls i Oceanhamnen med en stor publik och vår fasad som spelplan. Vi har ritat ett kanalhus, lite sånt som vi känner från Amsterdam och så Köpenhamn.
Ett öppet och tillgängligt kvarter med stora takterrasser, grönska och upphållsarealer. Terrasser mot gårdarna och balkonger mot omgivningar, hav och brygger. Oceanhamnen kommer att göra en stor skillnad. Det kommer att bli ett helt unikt och speciellt ställe att bo.